Hedvig vaknar av att solen skiner på henne där hon ligger i sängen. Hon smyger ner till huset bakom syrenbuskaget. Det är tidigt på morgonen och gräset är fortfarande vått av dagg. God morgon, hör hon någon säga när hon är på väg in igen. Hon blir stående med händerna i pyjamasfickorna. På muren sitter en pojke. Jag såg när hon kom igår, meddelar han. Hedvig står tyst. Hon förstår att det måste vara Erland. Ja, tant Adela har berättat att det är en pojke som bor här året om och som brukar komma och hälsa på henne ibland. Pappan din är präst, hörde jag. Fortsätter han utan att se upp. Hon nickar. Det låter så skojigt när Erland pratar. Ja, precis som en stor. Men hon vet att han är bara 8 år. Ja, det är väl bäst att hon går in och lägger sig igen då. För fru Bergström vaknar inte än på ett tag. Han hoppar ner från muren. Och Hedvig springer in och lägger sig igen. Någon timme senare väcks hon av ett surrande ljud. Det är tant Adel som sitter under ett träd och syr på symaskinen. Kom ner, ska du få vårt choklad, ropar hon när hon får syn på Hedvig i fönstret. Hedvig skyndar sig och klä sig. Men sitter du ute och syr, ropar hon när hon kommer springande. Ja, jag tyckte det var så fint väder så jag bad Emil ta ut maskinen, säger tant Adel. Hon håller på att sy en klänning till Ida. Emil och Ida är syskon och tant Adels grannar. Och precis som Erland bor de här året om. Emil har varit smed. Men nu gör han lite av varje. Hjälper till i gårdarna och snickrar och målar åt tant Adel. Och så fiskar han förstås. Emil kan inte läsa. Men Ida kan. Varje kväll tar hon på sig glasögonen och läser högt för Emil ur tidningen. Sida upp och sida ner läser hon. Men hon tycker att hennes ögon har blivit så dåliga på sista tiden. Konstigt att jag ska behöva se så dåligt när jag har glasögon, sa hon häromdagen till tant Adel. Glasögon, sa tant Adel. Vad är det för glasögon? Och då berättade Ida att det var ett par hon fått efter sin syster. Glasögon kan man inte ärva, sa tant Adel. Och så bestämdes det att Ida skulle fara till ögonläkaren i Kalmar och få ett par egna glasögon. Men Ida var inte glad. Kalmar hade hon aldrig varit i och behöva ge sig iväg med båt så långt, när bevar oss väl. Och förresten hade hon ingen klänning så tjock som hon blivit de sista åren. Men tant Adel for till handelsboden och köpte klänningstyg. Och nu syr hon för brinnande livet, för redan nu på torsdag har Ida tid hos ögonläkaren. Nå, får jag höra nu? Har du drömt om Strindberg i natt? Skrattar tant Adel. Men det har hon inte. För Strindberg tog dem ut och ställde i hallen igår kväll. Erland var här i morse, säger Hedvig plötsligt. Tant Adel tittar förvånat upp. Erland? Ja. Han satt på muren när jag var ute på morgonen. Jaså? Hon blir sittande med klänningen i knät. Jaså? Säger hon igen. Men så reser hon sig. Nej, kom nu, säger hon. Så går vi in och gör i ordning choklad. Lite senare berättar tant Adel att Erlands mamma inte bor här längre. Att hon helt enkelt reser sin väg. Ja, men så får väl inte mamma göra, säger Hedvig. Nej, säger tant Adel. Men du förstår, ja, det var väl inte så lätt där borta på gården alla gånger. Erlands farmor bor ju där också och bor tillsammans, så där är nog väldigt svårt. Men det där vet vi ingenting om. Och nu är det som det är. Men jag ville att du skulle höra det här av mig och inte av någon annan. Så att jag fick förklara lite. Det är ju inte vanligt att mamma gör så här. Så det är ju ingenting att gå och fundera över. Men Hedvig har svårt att somna den kvällen.
bara resa sin väg. Tänk, tänk om hennes mamma skulle göra så. Hedvig, som är så olydig ibland, svarar inte ens när mamma står och ropar att hon ska komma in och ta sin fiskleverolja. Men Hedvig mår illa bara hon ser flaskan med sina kaninöron. Nej, någon fiskleverolja vill hon inte ha. Men tänk, om mamma skulle tröttna en dag. Men nej, så slår hon bort det. Inte reser mamma, så dum hon är. Inte reser hennes mamma. Och förresten, vart skulle hon resa?